Hello team, how's it going? Welcome back. We are here with episode 3 of War for Peace, a Swedish Afghanistan documentary. As always, check out the original video in the description. Comment below what your thoughts are, what you want to see next. Remember to like, share and subscribe, but let's get into it. That's a lot, isn't it? 100 police every month. Vi har påbörjat söket i framförallt östlig riktning för att kolla att vi inte har någonting i flanken och att inte vi har något problem med hela landing-sajten. Målet är att man ska kunna göra ett sök på masten för att denna för insurgenten är ett bra näste att hålla till. Hotbilden är hög, det är okänd terräng och då får vi bara anpassa marschhastigheten på det sättet. Vid eventuellt sammanstöt, gruppera Sierra Golf och Golf X-ray mot elden. Hotel X-ray, beredd att ta emot eventuellt skadade och transportera dem ner. Vi försöker täcka så att vi har skydd för er del också. Fråga. Bra. Straight away, you've just had your orders. You know you're in unknown territory, so you're definitely going to be heightened. You know, you're going to be very alert on what's going on. How are you feeling, Wahid? How are you feeling? I'm fine. Yeah? I told him The lights are itching? Yeah. I told him to take off the Komarok. Yeah. Because he was like... Wahid wears the coat even though it's 30 degrees outside. It's always cold. Tillsammans med afghansk polis och militär försöker den svenska styrkan skapa säkerhet i området. Operationen går ut på att bygga upp ett starkare försvar mot talibanerna. Svenskarna har varit i byn tidigare, men efteråt kom talibanerna och attackerade polisposteringen som hämnd. 2 poliser dödades. That was so common. You go into an area, you secure it, and because there just was not enough boots on the ground, Afghanistan is a big country. It's a lot of area to cover. And obviously, once again, you're trying to train the locals, like the police and the army, to basically be the security. And they would just always do revenge attacks. You'd go in, secure the area, set up security, and then you would have to withdraw, leave them to do it, and then they would just come right back in, and then troops would basically just have to go back in and re-secure the area and try and move them out again. It's just a constant back and forward, a bit of like a yo-yo effect. Jag var i rummet här. Jag kom ut från rummet. Jag hade en soldat som var i den här skolan. De tog honom. De sköt mot min soldat. Min soldat blev skadad och dog. Precis, jag skulle springa. Jag kom ut i rummet. Då jag blev beskjuten. Vet du hur många det var som kom här? Mindre känna för utan en information som jag har från 150 till 200 personer har varit beväpnade runt omkring posteringen här. It's a big old fight. Som vi ser från det här hållet, vi tog emot mellan 20 till 25 stycken RPG-raket. این مقطع دارم ماده بود یک 3 ماه اینو سر کرد باز دمی یک این از اینا یک شهیدم میشه از طالبا یکی از زخمی میشه باز
सोयर اینا علاقه قریبا اگه 2.5 ساعت قطعا برای مقاومت کردن شهیدم رو باز اینا اومد که به تصمیم کرد ما قبال شما بسیار خون ضایع کردین ما شما را کلینیک میبریم که به کی گفت این مردم هم قام کلان Folket från byn när jag låg i backen, jag håller på att blöda min fot. Folket har kommit från byn till mig. Sa till mig, vi kommer att ta hand om dig. Vi kommer att transportera dig till sjukhusen. Du tillhör folket. Självklart känner man ju ett ansvar för det, att det skedde någonting, alltså repressalier efter vi hade lämnat platsen här. Vi skulle ju bara öppna vägen ner hit i syfte att polischefen skulle komma ner och sen skulle polisen lösa ut säkerheten. Dock så blev det inte riktigt som vi hade tänkt oss där och polisen gjorde inte så som vi hade kommit överens om. Det var en dålig erfarenhet, men samtidigt så ser vi bara möjligheter till förbättringar på samarbetet och de kommer att göra sitt bästa i alla fall för att lösa ut säkerheten här. Om det är så här att jag måste säga till er, om jag hade mycket soldater här, jag hade aldrig överlämnat det här. Jag hade kämpat till min sista droppe av blod för att behålla den här posteringen. Ja, jag måste säga det att än en gång att vi beklagar så hemskt mycket dina modiga soldater som blev martyrer. Och vi är jätteimponerade av dig och tycker att du har gjort ett strålande jobb här och verkligen gjort vad du har kunnat. Yeah, reassurance is Tack key. för det, jag finns till er om ni vill fråga något. Fair play to the Swedes, they really are operating in some of the toughest areas of Afghanistan. There is a room. Actually, we can expect insurgents there. Yeah, in the room, yeah. Well, We're gonna do a road record with one of our weekend. Just nu så håller vi på att kolla hur långt upp det kan komma med våra fordon. Arne har redan gjort avsittning och gjort fordonsavlämningsplats här. Men vi har lite bättre kapacitet med våra fordon. Därför kollar vi om vi har möjlighet att ta oss lite högre upp. If we got some injured soldier, we're gonna have this as a heli site. So if we're gonna have a helicopter, you have to move all the vehicles so the helicopter can land here. Mitt jobb här nere är ju att mentorera en kompanichef och han är kapten och det är min motpart så att säga. Det är honom jag mentorerar och stöttar. Så att jag som mentor måste ju ibland välja vilken position jag ska vara i. Var är det mest behov av min support? Och i en sån här uppgift som idag så gör jag störst nytta framme där vi eventuellt förväntar stridskontakt. Det är ett utsatt läge där. Kikare! Ja, det har du. Vad bra. Du behöver inte påminna dig. Har du varit där? Ja, jag kom på det nu bara. När jag gick runt hörnet så. Har de sett någon mass? Nej, inte vad jag har förstått. Det här är en stor utmaning. Ställ stora krav på mig och mina soldater för att vi lever och bor med afghanerna och vi är med mycket om dem. Men också så får man en trolig relation till det kompani man följer. As you'll see as well, the Swedish are wearing a lot of chest rigs, so that works better in the vehicles. So you've obviously got nothing on your back, so they're not wearing belt kits. Everything's on their chest, so they can get in and out of the vehicles easily. Ska du ha med den i mitten då? Oh, get a nice picture before you go. Standard. Every soldier does this. Det här är mytobilder. Vilka då? Jaha. Look at that for a view though. Afghan is a lovely country. Some tremendous terrain, environment, scenery. Har du uppfattat Victor Golf har ju fått den orienteringen. Golf X är hyfsat nära skottlossningen. Kom.
Samtliga uppsittning, marschfärdiga, klart slut. Just always surprised at how chilled the Swedes are with baseball caps and no helmets. Personal som är bakom höjden, nedanför den stora mittenhöjden. Vi kommer nu framrycka med våra fordon. Vi har ett fordon som understödjer därifrån. Vi kommer framrycka för att understödja deras fortsätta framryckning. Det var hyfsat nära, sa de. Jag har ingen uppfattning om nedslag eller någonting, utan det var hörselobservation. Nedanför striden träffar en grupp svenska soldater lokalbefolkningen. Svenskarna vill veta hur många talibaner det finns i området och hur byarna ska försvaras. Ett alternativ är att bygga upp ett hemvärn, ett så kallat arbaki. Männen i byn ska få vapen och lön från regeringen så de kan skydda sina byar. Jag litar inte på någon här. Det är farligt. Det finns insurgenter. So there is insurgents in the area. Vid moskén har traktens äldre samlats för att diskutera frågan. Salam alaikum. Vi tar av oss kängen. Ja, vi tar oss. انسانی که به خدا فکر میکنه. مثلا det här är moské man tänker på Gud. Absolut. So that's always when you always go for a meeting, you always try and stick to their traditions and meet them in their sort of environment. So taking off your boots, your helmet, your body armor. If they offer you tea, food, take it. It's a great way of building that rapport and that relationship. من توران گوستاو است. نام من توران، همونجوری که میگن توران گوستاو هستم. افسر روابط عمومی پیارتی سرپل. سلام علیکم. سلام. یا الله. Och just vi som är här nu idag, vi kommer alla ursprungligen ifrån Sverige. Och anledningen till varför vi är här nu tillsammans med polisen och armén, det är ju för att säkerställa att det inte ska finnas några dushmans här i byn och i norra delen av distriktet Koistanat. Skulle du kunna berätta lite grann om byn? یک قراری باشه که مردم آرام خود یک زندگی شو بکنه، مردم پشت یک غریبی خود کار خود مشغول شوه. امی که مردم است که امی مردم بیرون شود در این منطقه، مردم یک پریشان نشود، مردم یک تکلیف نشود. ما از امیر میخواهیم از Det är så här att vi vill ha frihet och lugn, att folk kunna leva i den här byn. Hur är det med polis? Vi har ingen polis, vi har arbaki. Hur många arbakis har ni här i byn? سه نفر. ما طالبا را جواب هم دادیم، ما آورده، ما مردم یا غریب مردم زیر کوشش دادیم. Vi har sagt till talibanerna, gå till provins. Vi är folk som har ingen pengar. Vi är folk som kan inte ens försvara oss. Free Vi har weapons. 3 stycken vapen. Vi 3-4 månader sedan, vi är arbaki här, 3 personer, 3 stycken vapen. Not many at De all. har inte betalat till oss någonting. Jag måste fråga er, är det verkligen rätt 3 personer att försvara den här byn? Är det verkligen möjligt att 3 personer kan försvara den här byn? Jag frågar. Nej, det tycker jag inte. این میگه قماندان میگه نه 3 نفر کافی نیست. 3 نفر arbaki کافی نیست، کم است. Men som jag skulle komma till då. Nu har ju polisen fattat beslutet då att man ska ta och anställa 300 stycken arbakis i Koistanat. Då kommer man ju att kunna ha mer än 3 stycken här så att det kommer att bli bättre. استخدام بکنن، معاش بهشون بدن، معاش بدن به پیسم شما آدمای دلاور دارید همتون نه. کی؟ Så samverkansofficer så är det ju otroligt viktigt att man bygger upp relationer med de människorna som man arbetar med, på grund av att det är alltid lättare att öppna upp sig för en vän än för någon som man inte har förtroende för. Det som kan vara svårt här är ju att vi har lite olika definitioner på vad som är lögner här kontra i Sverige. Det finns ju givetvis undantag som bekräftar reglerna, så det vill säga folk som är ärliga och säger sanningen till en, men det är svårt att bedöma vilka det är innan man har byggt upp den här relationen så att man faktiskt då vet vem personen i fråga är som man arbetar med. När insurgenterna har varit här i byn och har försökt då få mat och annat, hur många har de varit då? En person säger att de är 100 personer. Folk är inte säkra. När det är en person de säger 50, när det är 5 personer de säger 500.
Och vi kan inte fastställa antalet. Nej, jag förstår. So going on that, very tricky one. First of all, you can see they do want peace. They have been at war. It's like pretty much nearly every decade. It's ridiculous. They have constantly been at war. They've constantly been under rule and having insurgents, Taliban coming in and out. So ultimately, I do believe they generally want to live under peace. How that peace works, we don't really know. But can you imagine, like, we've got it pretty cushy, haven't we? They are constantly at some sort of war. And they've had major wars. We've gone in earlier years, 100 years ago. So you had the Russians with that big war, and then we've gone back in again. And you've got the little battles going on. And then, like I said, with the Taliban and the locals. So trying to live in peace is all they want. It's got to be hard. Can you imagine just constantly throughout your whole entire life, all you've seen is war, with people getting killed, blown up, bribed for money or whatever it is, and you're just a farmer basically, and then you get given a weapon to defend yourself, no training, but just money. And then you've got the issue is, have they actually been paid by the government? Because that was another issue. Were the government actually giving out the money that the government were getting? Most probably not. Sometimes were they getting money when they say and then saying they weren't? Most probably as well. So you've got to sort that issue out. But a lot of times they most probably weren't getting paid the money. They were most probably only getting one weapon with minimal ammunition. And then, determining how many Taliban are in the area was a massive thing. We used to have the issue, how many Taliban are in the area, and you'd get all sorts of numbers from different people. So trying to actually determine if you haven't actually PID'd a group of insurgents is very, very difficult as well. So going out there, some people say we shouldn't have been out there, but it was a very tricky situation trying to understand all this and then trying to give the locals what they want, which is peace. But when you're in the area, there was never going to be peace really, because they were always going to attack the foreigners, and then once you left, they were always going to come back and do revenge attacks and try and take back the area. Uppfattat, Seagon påbörjar framryckningen, klart slut. Seagon felställning, golf X-ray framåt. Ta nästa. Seagon kom. Det största hotet vi har nu när vi gör den här anfallsrörelsen, det är ju framförallt att de har höjden. Vi har ingen information hur stor styrkan är, men en höjd är alltid lättare att försvara. Heights are always easy to defend. That's why most people try and get on a hill. If you want to defend an area, get on a hill. Skottlossning. Fortsätt Lima, du tar eldställning där jag står nu tills jag är klar på nästa kurva, så jobbar vi terrängparti i taget. Vänta, out. Fortsätt Lima, framryck, klart slut. Säga Lima, kom. Det skjuts hela tiden från höjden. Vi har ingen visuell kontakt med den mast som vi är slutmålet för anfallet. Det är väldigt svåröverskådlig terräng. Vi ligger på en serpentinväg där vi har en bergmassiv på sidan om oss. Där vi har troligt bedömt våran fiende. Från Sierra Golf uppfattar då att då har vi eldtillstånd om vi hamnar i strid vid antenna. Over. Fortsätt Lima, framåt. Strax innan vi får visuell kontakt med antennen så står det ganska klart för oss allihopa att vi måste ta höjden aggressivt och offensivt för att ha en möjlighet att ta den här. Ja, eld från höjden, jag ser. Skjutens vänster, compounden! Långt ner! Perspektiv, klockorna! Perspektiv! Klart slut. I think you just saw him on the hill there. Ana som börjar ta terräng ifrån vägen. Jag repeterar, Ana tar terräng
Upp I nordlig riktning. This is where it gets very loud, very complicated. You've got to understand the full situation, understand the picture. Just try and stay relaxed as possible. Ja, nu skjuter jag vänster, lilla höjden. Lilla höjden, där. Den. Är du med? Peter? Kontakt. Bra. Yep, you can see where they're hitting. There you go. You can see the splash. You can see him on the hill as well. We're having on troop. Hey, come in. We're having on troop on the compound and the antenna. Only the top. One thing you can say is that A&A were not scared to get in a fight. They did not care. Den är gonna miss. He says he just wanna make sure himself do not injure any of us. Yeah, I agree. Uppfattat, ni har, wait. Vi har personal I båda compounden. Du har rätt uppfattat, kom. We're gonna push forward with our vehicles to the antenna. I don't want you to shoot if you don't feel you can handle it on that hill. No ceasefire because we have our own troop on. Värsta initiala första striden, så får vi se om de får förstärkning, så kan du komma med liksom. Men första anfallet är klart, vi har tagit terrängen. Nu kommer vi ta höjderna, säkra höjderna därifrån. Så kom. Jag är osäker hur många de var här uppe. En är omhändertagen, hör vi inte jag sett. Ana kampanjen där uppe. Vi har Ana AMP, kampanjen här uppe. Forsens Lima, stridsparet vid hörnet där, i den riktningen. Ja. Halm och Biborn i den riktningen bortanför kampanjen. Det är bra. Tobbe! De har visuellt Jonas och Palm. De bekämpar. Han tar det. Orienteringen. Ja, jag kollar direkt samverkan bara. What was that? Oh look. They do not care. Honestly, no fear. Stand in position, look there. From the shot, Jesus. Skottlossningen är att Ana skjuter på misstänkta punkter just nu. Men i sådana här situationer så brukar de ha tendensen att skjuta väldigt mycket efteråt också. Det är lite psykologikrig på det, att skrämma insurgenterna ifrån platsen. You really supported us. Yeah, we took the fucking antenna now. After 5 days. Exactly. Now we have to think about the next movement. We have to secure this place. Vi hade en fiendestyrka, de var inte stor, bedömt till 3-4 stycken. Ingen har blivit tillfångatagen, sårad eller dödad. Bedömt alla flytt. Men vi har inte sett några blodspår. Vi har ett stridsspår på höjden som kollar det just nu. Was they here? Yeah, it was here and shooting, yeah. He says nearly he was killed right over there. Okay, they have a close shot. Right You was there? Yeah. Okay. Zeer is correct. It was a close one.
شما میگن نزدیکترین نفر بودن. اولین کسی که اینجا بالا شد ما بودم. Yeah, he was the first guy climbing. Why didn't you shoot him? Sorry? Why didn't you shoot him? چرا میگه خیلی نزدم؟ زدم زیاد زدم. Shot many bullets, but Bra jobbat. It's always good that you can have a bit of banter and a laugh after a firefight. Höjd. Det är en otroligt svår uppgift. Väldigt komplicerad. Bra jobbat. Dels så har man en orådskänsla för att det är ett kraftigt hot. Det är saker vi inte kan förutse. Folk kan bli skadade, kan bli döda i det här läget. Always time for a smoke as well, no matter what you're doing. Klart. Especially in these situations. Inget blodspår eller någonting där uppe. Jag var inne i kamphaus nu. 2 sovplatser. Varmt och mysigt som fan. Kokplatta, mat. Drömt uthållighet, evighet. Med tak över huvudet också. Ja, inomhus, varmt, värme. Inne där växlarna är. Ericsson-växlar är det också där nere. Swedish Ericsson fuses. Look at them getting their pictures. Like it. I told you, everyone loves getting a picture. These guys have no fear though. They will come out of position to get eyes on and not stay behind cover. Då har vi så här där. Och kafflatorn som vi har. Vilket jävla skitland det är. Så långt man ser så är det bara bajshögar. Helt otroligt. Men det är rätt mäktigt liksom. Det är, ja, det är det ju. Det är jordhögarna här. Och sen blir det de här höga berg. Beautiful, look at it. Hard to work in, but looks amazing. Samtliga marschfärdiga. Bedömt 10 minuter innan patrullen som är på höjden är tillbaka. Därefter påbörjar vi marschen ner. Slutkom. Vi rullar nu. Det är 3 timmar kvar till mörker. Vi måste rulla nu. Poliserna som skulle försvara höjden och upprätta en postering vid masten har redan gett sig ner för berget. I mean, it's the issue you have, especially with the police. A&A not so much. Police have gone? What the fuck? Yeah, shit! Har du skällt på polischefen? Ja, de visste om att det var vakter där inne för helvete. Och sa ingenting. De visste det också? Ja, luftmissal på dem. 3 stycken. He says if we stay in this area longer. Yeah, I call us. Yeah, I call them. And I tell Peter to bring all the A&A back as well. När vi väl har tagit masten och har försvarat terräng där uppe så var ju tanken att ANP skulle kvarstanna på plats för att bibehålla säkerheten där uppe. Och det är polisens ansvar i det här läget. De var inte alls beredda på det. De hade inte alls den informationen. Så gör vi bedömningen att det är ingen bra idé att kvarstanna där. För att då kommer vi ha soldater som fryser ihjäl istället. Yeah, it's cold up there. Yeah, so like I said in a previous video, this is the issue you had with the ANP. A plan. They would say they would do it, they would be there at a certain time, they would turn up and they would be like, we're not doing it today. Or they would just walk off. And that's just what's happened here. Whether they got past the information, we don't know. Most probably they just didn't want to stay, didn't think it was up to them, or just couldn't be bothered, or whatever it is. That was a major issue as well. You were taking positions, or you thought you were going out on patrol with yourselves and a certain amount of ANP, and then they wouldn't come, so it'd just be yourself. So then you'd be down in manpower. Svenska soldater lämnar masten och möter upp militären So you've just taken that position and now you can't secure it. Att försvara masten var polisen, ANP:s uppgift. So how has the day been according to you? Has it been a good day? خب به نظر خودت امروز چطور روز بود؟ مگه روز خوب بود؟ نه این روز خوب بود. Yeah, it was good day today. Yeah.
I'm very glad to hear. Do you think that this will help the security situation in your village? Tyvärr så blir det ju så att när vi går upp på en höjd på det där viset och tar masten och sen lämnar den utan någon personal kvar, så kan man ju förutsätta att när man inte håller en terräng som man har tagit, då har man ju förlorat den. Så att med all sannolikhet så har de tagit tillbaka deras compound som de har där vid antennen. Yeah, they'll be back in there straight away. Frågar du Arna så tycker de ju att det var en lyckad operation för att man tog antennen. Frågar du andra så kommer de säga att det var bortkastat i och med att vi lämnade den direkt. Så att beroende på vem du frågar kommer du få olika svar. Complete waste of time. NDS sa att det finns ju inte på topp. Told you. That's how quick they'll be back on. Some insurgents. Okej. En grupp alltså bedömt. Nej, men är de där uppe så gör de inte mycket skada. Ja, okej. Waste of ammunition, waste of time, waste of energy. Vi tog masten, vi hade en strid där uppe, vi löste det, vi säkrade platsen, lämnade ut till polisen och lämnade. Så militärt sett så har vi gjort vårt. See what I mean? That's how quick they're in. Just, I mean, you're securing areas, leaving, and they're just straight back in. Antalet incidenter ligger kvar. That is literally how quick it is. That's what happens. You secure an area, and if you don't have a footprint on the ground constantly and a stronghold and hold that position, then they will just be right in. They're going to come in anyway because you're there, so they will come in and attack you. But can you imagine if they're willing to come in and attack you when you're there to push you out? As soon as you leave, they're going to be straight in to take it again anyway. So, and that was the issue we had. A&A, like I said, not so much. Very good fighters, no fear, especially the Tiger teams, and would go straight in. But the AMP were just not so much, and were a lot harder to sort of control, maintain and work with. Because they weren't willing to always come out and patrol, weren't willing to give you the manpower, didn't have the equipment, were higher a lot of the time. We used to go in, like I said before in a previous video, they were high a lot of the time. You know, they got told they didn't get the information. They most probably did get the information. They just didn't want to stay up there. It's most probably cold. They most probably want to go back to their families or their post, whatever it is, and get high. So that was a massive struggle and a massive issue. And you've just seen it right there. Within a half hour, insurgents back in and engaging you again. And you just got to start again, and it was just a constant process unless you put like checkpoints, patrol bases, fobs in, had that footprint and secured the area every day and all night. So hope you enjoyed the series though. I'm loving it. On to episode 4 next.